Hej kompisar, det är dags för levlingshäng. Jag håller på att logga in för att Ivy Ironlord har gjort en outfit till mig som jag inte har sett. Så jag tänkte att det skulle bli en överraskning för både mig och er. Jag har ingen aning om hur den ser ut. Så det märker vi. Vad är det här för fågelkvitter? Det var jättehögt. Åh, ja. Vad fint. Jag lovade Ivy att jag skulle göra videon med hennes outfit, så nu får jag ju, ja, jag får ju hålla det jag har lovat. Sänka lite, vad det känns som att det är så himla, himla högt. Så, japp, vi ska alltså se ut så här när vi levlar idag. Jag har några kompisar på besök och nu skulle de åka iväg på lite äventyr, så då passar jag på att spela in lite videor så att videorna kanske inte kommer i ordning sen. Som det är att testen är först i ja, men en högre level och sen i en lägre i nästa video, så är det för att jag har inte laddat upp dem i ordning. Det är tydligen så här vi ska se ut idag. Alltså jag känner ju att jag är ju rätt stilig ändå, väldigt färgglad. Jag hade ju vunnit om vi skulle köra under hökens vingar, för jag hade ju haft alla färger. Ja, det är så här vi ska se ut. Vi bara börjar med första tävlingen och så tar jag första frågan. Och så första frågan är, kan du inte göra en video där du typ städar stallet, alltså typ rensa garderoben? Alltså grejen är, det skulle jag kunna göra, men jag har ju liksom gjort mig av med det som jag inte vill ha kvar. För att jag sålde jättemycket saker som jag inte använder och sånt som jag kan köpa tillbaka. Och nu är det liksom de grejerna jag har kvar, det är sånt som jag inte vill sälja och göra mig av med. Men jag har samtidigt alldeles för, ja, men för lite utrymme för att kunna sortera så som jag vill. Så jag känner att det hade liksom inte blivit en rolig video, för att jag kan inte göra så som jag vill. Men jag lovar att om de skulle uppdatera garderoben så att vi har mer plats eller större flikar med mer plats i varje flik, då kommer det absolut en sån video. Och städa i stallet vet jag inte om jag jag vet inte om det är någon mening med det, för jag har ju liksom rensat bort massor av hästar. Jag har släppt dem på samarbete och så har jag bara några stycken kvar, de som jag ska levla. Och så tog jag hem min starthäst. Jag släppte honom på samarbete, men alltså jag saknade att se honom det första jag gjorde när jag gick in i stallet, för han står alltid på samma ställe. Så jag tog hem honom igen. Han fick vara på samarbete en liten stund i alla fall. Nästa fråga är, vilket stjärntecken har du? Har du kollat upp alla dina tecken, alltså måne, rising, Venus och så vidare? Mitt stjärntecken är kräftan, men jag är så ointresserad av sånt så att jag har liksom inte kollat upp mer än det, utan det har bara varit så här för att andra har frågat, men vad är det för stjärntecken, och så har jag kollat och jag vet att jag är kräfta, men det är typ det jag vet liksom, för att sånt där, det intresserar liksom inte mig. Jag tycker det är jättefascinerande när andra är jätteinsatta i det, men för min del så det spelar liksom ingen större roll. Jag ser inte det som en del av min personlighet liksom, för jag är inte intresserad av det. Kan du göra flera lördagshäng? Jag älskar verkligen dem, ha en bra dag. Alltså gulle, men jag har gjort lördagshäng på lördagar. Och jag kan ju inte göra fler lördagar på en vecka. Men ja. Hur många djur har du? Jag har 4 katter, 2 hästar, eller 2 ponnyer har jag. En hund och 3 hönor och 2 tuppar. Och ja, det går att ha fler tuppar tillsammans. Innan någon påpekade, de är uppvuxna tillsammans och har liksom bott tillsammans hela tiden. Så att det är lugnt, de bråkar inte med varandra. Finns det någon häst i spelet du inte vill köpa eller ångrar att du köpt, i så fall vilken? Jag har ju flera hästar som jag har köpt som jag verkligen aldrig rider på, om det inte är så att jag ska, ja, men typ visa upp dem i någon video, eller om jag får för mig att jag vill ta bilder med just den hästen för jag får lite dåligt samvete för att den bara är i hagen hela tiden. Men mina tjejerhästar till exempel, de, jag ångrar väl inte att jag köpte dem, men jag skulle inte köpa fler av dem, och jag hoppas verkligen att de får en uppdatering. Varför älskar Olivia björkar så mycket? Alltså jag vet inte, jag har ingen aning. Har du ridit islandshäst? Jag har suttit på en islandshäst. Alltså jag kan inte säga, jag har inte testat att rida i deras speciella gångarter så här, utan det var bara en liten, han var precis inridan. Så det var verkligen bara att sitta på en häst, så det hade kunnat vara vilken häst som helst liksom. Vad tror du drakhästarna ska kosta?
Jag har ingen aning. Jag försökte leta efter det för att jag fick en fråga om jag visste vad de skulle kosta, men jag hittade faktiskt inte att de hade skrivit ut någonstans. Nu i inspelande stund liksom, så har de säkert lagt upp någon teaserbild där det står vad de kommer kosta så här, en timme efter jag gjort klart videon. Men just nu när jag spelar in det här så har de inte skrivit ut något någonstans vad jag kunde hitta. Men om jag skulle chansa så typ någonstans mellan 800 och 950 starcoins så skulle jag tro. Och sen så lär väl husdjuren kosta typ 300-400 starcoins också. Så att det kommer att bli dyrt, men jag kommer att köpa dem för jag vill ha dem. Jag tycker att de är coola. Vad är din läggning? Jag har faktiskt inte funderat på det jättemycket. Jag har alltid sett mig själv som heterosexuell. För jag har inte känt någon dragning av någon, alltså till någon annan än någon av det motsatta könet. Men jag tror att det handlar nog mycket om personlighet för mig också. Och nu har jag varit i ett förhållande så pass länge att det är liksom, det är bara min man som finns för mig. Liksom. Alltså jag kollar liksom inte ens på människor på det sättet. Så jag vet inte. Alltså jag tror att jag får svara att jag är hetero, men det är liksom inget jag har så här gått och funderat grundligt på. Finns det något område i Star Stable som du känner dig så trygg i? Alltså Morland måste jag nog svara för det är verkligen, ja men vi alla började där och det känns verkligen, ja men som hemma. För mig är ju Fort Pinta mitt hemstall. Det är liksom verkligen mitt hem i spelet för jag kommer alltid tillbaka dit. Men jag skulle nog säga Morland för att det är ju, ja men det är ju våran start liksom, det känns som att det är våran hemstad och sen blev vi vuxna och flyttade hemifrån och bytte hemstall typ. Kan du inte göra en video på vad dina hästar äter på kvällen? Alltså Dixie och Rita. Ja, det skulle jag väl kunna göra. Just nu så går de ju ute på bete fortfarande. För det är fortfarande så pass fint väder att de kan vara ute dygnet runt. Jag tar in dem om det är så här. Alltså om det är jättevarmt så får de komma in en stund på dagen. Och jag har haft dem inne 2 nätter tror jag i somras. Men det var ofta, alltså båda gångerna var för att det åskade väldigt mycket. Och så har det varit att det har regnat jättemycket och då tog jag in dem på natten för jag tänkte att de skulle få torka upp lite. Men just nu så får de ju liksom bara lite mineraler och så här för att ingen av dem är liksom igång så att jag känner att de behöver, ja men kraftfoder på det sättet riktigt. Så just nu skulle det bli en jättetråkig video. Det skulle vara, ja, Rita får ett halvt mått av de här mineralerna och Dixie får ett helt mått för hon är lite större och behöver lite mer. Kan du inte göra ett levlingshäng men ha live istället? Det kan jag absolut göra. Alltså, jag tycker att det är jättekul att ha livestreams. Men då måste det vara så att jag vill att det ska vara tyst hemma. Det ska inte vara någon som springer runt. Det ska inte vara någon som håller på ute. Alltså utanför vårt hus. De håller på i garaget och så här. Och så kommer de in och ska dricka kaffe. Och sen så skäller min hund för att det är någon som går och rycker i dörren. Och det blir liksom bara. Jag blir så. Om jag blir avbruten så tappar jag liksom hela. Jag vet inte, all energi för att göra en livestream. Och sen vill jag också må bra den dagen så att jag känner att jag orkar sitta och vara engagerad. För jag tycker det är jättetråkigt när människor har livestreams och så sitter de bara där och bara vad ska vi göra nu då? Typ inte läser i chatten, inte engagerar sig någonting i de som tittar på streamen och då känns det bara jättetråkigt. Så det måste liksom kännas rätt. Nu ska vi se. Oj! Jag såg att Nemo skulle kolla på Outer Banks. Har du sett den i så fall? Vad tyckte du om den? Nej, jag har inte sett den. Vilken häst i spelet är din favorit? Det är min starthäst. Han är min finaste. Har du alla magiska hästar i spelet? Ja, det har jag. Det började egentligen med att den första modellen av magiska hästar, då kallade de ju de hästarna för urhästar. Det här är jätteförvirrande. Men då kallades de hästarna som kunde skifta färg och så här för urhästar. Och sen så la de till de här jurvikiska urhästarna ni vet av som man kan köpa i Wildwoods. Och då började de kalla, jag vet inte om det var då eller om det var lite innan som de började kalla de här hästarna som kan skifta färg för magiska hästar. Men när de första kom då var de så väldigt så här, alltså Starsteed blev väldigt bra på att få det att låta som att någonting inte kommer komma tillbaka för att man ska vilja köpa det liksom. Så att jag köpte alla och det var de i islandshästmodellen liksom. Ni vet de här små urhästarna. Sen kom de i Shire-modellen. Och då tänkte jag att alltså, jag tycker bättre om de magiska hästarna i Shire-modellen än de faktiska Shire-hästarna. Men jag tror att det är för att jag tycker inte att Shire-hästarna
ser ut som riktiga hästar liksom i spelet, så jag tror att jag tyckte att de passade bättre som de magiska. Det var lite mer så här cartoony-aktigt. Men jag äger alla magiska hästar som har kommit till Star Stable. Det blev en lite samlargrej för mig. Men om det kom någon som jag verkligen tyckte var vedervärdig, så hade jag inte köpt den bara för att liksom. Rider du fortfarande IRL? Nej, det gör jag inte. Jag har en form av psoriasis och jag har väldigt mycket så här, alltså, det blir typ som sår, lätt förklarat, under fötterna och i handflatorna. Nu har jag inte haft i handflatorna på jättelänge, men det har börjat komma lite grann. Det börjar typ som blåsor och sen blir det liksom, ja, men det blir sår och huden spricker liksom så här, så jag har jätteont i fötterna. Och då är det svårt att rida om man ska, ja, men ha stigbyglar och så. Och sen har jag psoriasis artrit också, så jag blir väldigt så här, alltså jag har ont i, det sätter sig i lederna. Så jag har väldigt ont typ i fingrarna och så här, så ni vet de här små lederna i fingrarna. Och det börjar liksom vandra uppåt mot armbågarna och axlarna nu också. Så jag känner liksom att jag blir alldeles för stel. Jag sitter och spänner mig och det är inte bra om man ska rida. Så att det var nog 2 år sedan jag red senast. Jag red på Dixie. Men Dixie var inte sista hästen jag red på. För jag höll ju på att rida in henne. Hon är inte helt inriden liksom. Hon är van vid att man sitter på henne. Och hon kan liksom så här grundhjälperna. Alltså svänga och flytta sig lite för skänken och så här. Men jag skulle inte säga att hon är helt inriden, absolut inte utbildad. Men sista hästen jag red på var nog en häst som stod i samma stall som Dixie innan vi köpte vår gård, för då flyttade jag ju hemmen liksom. Men då red jag på en häst som fanns där liksom, så att jag skulle inte säga att jag rider nu. Jag vet inte om jag någonsin kommer kunna göra det igen. Jag tror inte jag kommer kunna göra det på samma nivå som jag gjorde innan, för jag tränade och hoppade alltså mycket liksom. Jag red ju jättemycket varje dag, men jag tror inte att min kropp skulle orka det. Men helt ärligt så saknar jag det inte. För jag, alltså för min del så är det viktigare det här med, ja, men typ att bara umgås med hästarna, bara vara med dem och ja, men sköta om dem och pyssla och mysa liksom så här. Vad är det viktigaste för att fota en bra bild? Det är jättesvårt. Det beror helt på vad man tycker är bra själv. Alltså, för min del så är det väl viktigt att det inte är en massa konstiga grejer i bakgrunden. Eller så. Alltså jag skulle ju inte få för mig att ställa mig framför det här oljefältet eller vad man ska kalla det här uppe och ta en bild. För att jag vill liksom att man ska ha fokus på hästen och ryttaren, eller alltså karaktären eller vad man nu vill fota. Så att jag fokuserar mest på att det inte ska vara massa saker i bakgrunden, att det inte ska vara något som ser konstigt ut och att jag ska vara ensam på min, alltså att det inte är andra spelare som springer runt i bakgrunden. Alltså jag vill helst att bilderna ska se realistiska ut. Det är ju, ja, att det skulle kunna vara, ja, men en riktig, jag vet inte, häst och ryttare som är ute på tur. Kanske inte när jag fotar mina magiska hästar då, men ja, jag tror ni förstår. Drömbil? Jag har ingen aning faktiskt. Alltså jag vill ju ha typ en lite större bil, men jag har inget så här märke som jag verkligen skulle vilja ha eller modell på den bilen, utan jag vill ha en lite större typ pickup-aktig bil, just för att, ja, men vi bor ganska långt ut på landet, det är inte jättebra vägar här, och jag har ju en Saab 9-3 Sportkombi från 2007, så den är lite till åren, men alltså den är fräsch och så det känns inte som en gammal bil. Men jag älskar min bil jättemycket. Men den är ju liksom inte riktigt gjord för att bo här. Det funkar, men jag tror att jag skulle ha mer nytta av en lite större, i alla fall högre bil. Och jag vill ju ha mycket utrymme så att man kan slänga in några spånbalar om det behövs i bagaget. Jag får plats med det i min bil nu. Men jag skulle vilja ha något pickup-aktigt, någon lite högre bil. Det, ja. Men jag vet ingen, jag har ingen drömbil faktiskt. Dina topp 5 bästa band. Jag säger Nirvana. Metallica. Vad lyssnar jag mer på? Good Charlotte, Blink, 182, Sum 41. Alltså jag kan jag kan ramla upp jättemånga, men jag har ingen så specifik ordning på dem. Hur ofta köper du Starcoins? Alltså det är väldigt olika. Det beror på när jag känner att jag behöver Starcoins. Det är inte så att jag köper 10 000 varje månad. Men kommer det liksom så här jättemycket nya hästar? Skulle det komma ett nytt område nu,
och det skulle komma affärer och hästar eller så dit, så jag skulle vilja köpa saker, då hade jag nog alltså kunnat tänka mig att köpa Starcoins fast jag inte har dåligt med Starcoins liksom heller. Men det är verkligen när jag känner att jag behöver det, så det kan vara varje månad och ibland kan det gå 3 månader mellan att jag köper det, inte jättevanligt för jag gillar ju att köpa hästarna. Då försvinner Starcoinsen fort. Red Dead Redemption 2 eller SSO, alltså SSO. Så är det så många så här som jag kände jag svarar på jätteofta, så här drömuppdatering, drömhäst. Hur många hästar har du i SSO? Jag räknade ju dem. Har jag köpt en häst efter det? Har ni koll på det? Jag hade 229 när jag räknade. Jag trodde att jag skulle ha 220 och så hade jag 229. Så jag kanske har 230 nu. Jag vet inte. Jag vet inte om jag köpte en häst efter att jag gjorde den uträkningen. Kommer du någon gång visa ditt ansikte? Alltså grejen är att jag har ju gjort det. Jag har gjort det på Instagram och så här. Men jag känner inte att det här är ju liksom inte min vloggkanal, utan det är ju hela min kanal och min Instagram och mitt TikTok-konto är ju liksom uppbyggt efter min Star Stable-karaktär. För det är bara det jag har hållit på med. Så hade jag hållit på med att göra massa IRL-vloggar och så här. För det är därför jag känner typ att jag gör inget intressant. Det här kan jag liksom. Alltså, ni kanske inte tycker det är jätteintressant att se min karaktär springa runt så här, men jag vet inte, jag skulle bli så osäker om jag skulle göra det i verkligheten, för att jag vet liksom inte vad jag skulle göra, vad jag skulle prata om, och det hade bara varit jag som var jätteförvirrad och gick omkring och bara Mjö. Så jag tror inte att det hade blivit kul, men alltså anledningen till att jag inte har visat upp mig, alltså att jag sitter med cam eller så här, det är för att jag känner inte att det finns någon anledning för mig att göra det. Det är väl jättekul att andra vill det, men jag känner liksom ingen anledning till det. Men jag har visat mitt ansikte på Instagram och så är det ofta när jag säger det så bara, ah, men det är för långt ner. Och jag bara, men scrolla då. Är du så nyfiken så scrolla. Ifall du inte hade hetat Hailey Rainstorm SSO, vad hade du hetat då? Oj, nu höll vi på att missa målgången. Okej, hur fick den ändå? Sprang in i muren. Jag tänker inte göra de andra här. Alltså jag gör de tävlingarna jag tycker är kul, tror jag idag. För jag har inte så här riktigt levlingshumör. Eller jag vill levla upp min häst. Men det är inte så att jag känner att jag vill sitta och nöta alla tävlingar. Så jag gör dem jag tycker är roliga. Men om jag inte hette Hailey Rainstorm, jag vet inte. Det finns jättemånga fina nya namn nu. Men jag tror att jag hade nog valt något lite kortare och något som lät mer som ett namn. För att nu är det ganska länge till. Länge till. Länge sedan. Men de la ju till så att man kunde ha ER som andra ord i sitt efternamn. Så jag hade nog valt något lite kortare och sen ER så att det lät som typ ett riktigt efternamn. För jag tror inte det är jättemånga som heter Rainstorm i efternamn i verkligheten. Men samtidigt så är jag nöjd med mitt namn. Det är ju liksom jag på Star Stable. Så att det skulle kännas jättekonstigt om jag skulle byta. Mår dåligt över att inte ha några riktiga vänner IRL tips. Ja, alltså jag tycker sånt här är så himla svårt för att jag är en sån person som alltså om jag känner att jag inte har någon att umgås med, då är jag är helt fin med att bara vara ensam. Nu har jag ju Olivia som jag umgås med väldigt mycket i verkligheten. Vi bor ju nära varandra och så här. Men innan dess så när vi flyttade till vårt första hus, alltså när vi köpte vårt första hus och flyttade från vår lägenhet, då flyttade vi liksom en inte långt egentligen alls, men från den staden vi bodde i lägenheten i. Och då var det så att många av de vännerna jag umgicks med då, det var liksom så att de hörde inte riktigt av sig. Jag hörde av mig till dem och liksom, ja men vill du komma och kolla på vårt hus? Och de bara, ja men det är långt så här. Många av dem hade körkort, det hade tagit alltså max 20 minuter att köra från dem till mig. Och då kände jag att var vi verkligen vänner för att vi var vänner på riktigt, eller var du liksom umgicks du med mig för att det var smidigt när jag bodde nära eller så här. Så att jag är fel person att fråga om att få vänner. För att jag älskar mina vänner jättemycket. Men jag tror att jag hade nog hellre varit ensam än att försöka hitta vänner bara för att ha vänner liksom. Och sen är det klart att om man verkligen vill ha vänner så är det jättesvårt. Men jag tycker det är så svårt att ge tips om det för att jag själv tänker inte så. Men det är väl kanske om du kan hitta någon som har samma intressen. Jag tror att många vänskaper bygger nog på att man har ett gemensamt intresse eller flera liksom så att man har en gemensam nämnare i vänskapen.
Så det är jättesvårt. Ni får jättegärna skriva tips i kommentarerna. Ni brukar vara så himla gulliga och hjälpa varann. Så om ni har tips på hur man kan hitta någon och vara vän med i verkligheten och inte bara i spelvärlden, så får ni jättegärna skriva det. Hur gammal var du när du tävlade för första gången och vad tävlade du i IRL? Och hur gammal kan jag ha varit? Jag tror att jag var kanske... Alltså jag tror att jag kan ha varit 7 år kanske. Och då tävlade jag i en dressyrtävling med min shetlandsponny som kallades för Mulle. Han hette inte det, men vi kallar alltid honom det. Han var liten och kritvit och hade man ner över bogen. Han var jättesöt, verkligen så liten drömponny och sen så otroligt snäll. Vår dressyrtävling slutade dock inte så bra för att han vägrade galoppera. Och det står till och med, jag hittade mitt gamla protokoll när jag rensade i massa kartonger och så här, för vi flyttade om och möblerade om lite i, det var nog i vintras tror jag. Och då hittade jag mitt gamla protokoll och det står till och med i mitt protokoll att jag inte ska smacka så mycket, för jag försökte ju få honom att gå fram liksom och komma i galopp, men han ville inte det, han ville bara trava. Och så red jag fel väg någonstans tror jag, för då var jag väl, jag var nog så frustrerad för att han inte ville galoppera, så jag tror att det bara blev kortslutning i min hjärna. Så det var i dressyr. Jag vet inte vilket program det var, men alltså det måste ju ha varit typ det allra, allra lättaste eller så här. Så det var min tävlingsdebut. Vilka schabrak är dina favoriter i spelet? Jag tänkte säga det jag har på mig, för att jag tänkte ju att jag hade det jag hade innan. Ivy har varit snäll och lagt, vad är det här hon har gjort? Hon har lagt massa grejer i min väska också. Vad sker här? Jag har ju liksom inte kollat där. Men det här är absolut en av mina favoriter. Ni ser ju inte för att det är ju massa grejer här. Det här, Star Stable-schabraket. Jag tror att det finns i gallerian. Det är absolut en av mina favoriter. Och sen tycker jag om de som är bara helt helvita. Det finns ju några stycken. Och så finns det ett som är vitt med en svart smal bord på liksom runt. Det tycker jag är jättefint. Men jag tror att ni kanske förstår vilket jag menar. Men de som är väldigt så här basic och enkla. Är du taggad på att draghästarna ska komma? Ja. Både ja och nej. Alltså jag känner att för min del hade de gärna fått lägga det fokuset på och göra Star Stable lite mer Star Stable-igt. Förstår ni vad jag menar då? Alltså jag menar så här lite mer, lite den gamla känslan som fanns och inte det här nya med Wildwoods och allt. Alltså jag känner att jag måste sluta hata på Wildwoods i varenda video jag gör, men alltså jag är så... Jag vill bara ha ett hästigt område. Alltså typ, det finns så många områden från de gamla, alltså Starshine-spelen som jag skulle vilja ha. Och sen så gör de det där. Och typ försöker få det att låta som att det är någonting som ska ha funnits i Star Stable Online hela tiden. Och att typ som att vi skulle ha väntat på att det skulle komma. Men jag känner bara att nej. Men alltså jag är taggad på att se dem och så här, men jag hade hellre tagit typ, jag vet inte, en uppdaterad Hafflinger eller kanske en uppdatering av stackars Mario och lite uppdrag med honom. Alltså så här lite, gå tillbaka till det gamla lite i spelet, för att nu känns det som att det är så, jag vet inte, alltså jag hickar. Måste sluta hicka i mina vänner. Det känns som att de bara pushar ut nya grejer istället för att, jag vet inte, faktiskt binda ihop det som fanns i spelet innan de började lägga in massa nya grejer. Hur missade jag den där kontrollen? Hur gick det här till? Hallå, hästen! Alltså jag känner att Avila, vi gör om. Avila skäms så mycket över sin outfit, tror jag. Vad tycker du om att Star Stable ska uppdatera ridhuset? Jag tycker att det ska bli roligt. Jag hoppas att de gör det bra för alla som håller på med kadrilj och dressyr. För att det är ju typ, alltså ska vi vara ärliga så är det ju de spelarna som använder ridhuset mest. Så jag vill att det ska bli fint, att de ska typ harva underlaget och att det blir ljust och luftigt. Jag har inte så många andra önskemål. Jag hoppas att de gör det liksom, att det blir fint. Jag har inga så här, jag vet inte, jag är liksom inte så sentimental av mig. Det är samma sak med saker, alltså jag kan kasta grejer som jag har haft i 10 år om det. Så jag har ett bord som min gammelmorfar har gjort till mig. Ett litet så här, ja men det är ett prydnadsbord typ. Man kan knappt ha något på det. Det är den enda av mina möbler som jag faktiskt skulle bli ledsen om det gick sönder. Alltså,
om någon hade kommit och bara, ja men vi ska byta ut din soffa och ditt matbord och alltså allt sånt här. Så länge jag fick något som jag tyckte var bekvämt och snyggt hade jag inte brytt mig. Alltså det, saker har liksom inte så mycket mentalt värde för mig, eller sentimentalt värde. Så jag bryr mig inte så mycket, det är lite samma sak i spelet. Det var samma sak med ja, men Silverglade-byn. Alltså, visst, det var nostalgi med hur den såg ut innan, men jag var liksom bara, meh, okej, gör om då. Hur får man en potatis? Jag ska visa dig hur du får en potatis, okej? Okay? Jag har fått en potatis. Nej, Ivy har lagt ur min potatis. Jag som skulle visa den och vara stolt. Jag ska visa hur man får sin potatis. Man åker till Furgrove, eller det måste man ju inte göra, men jag brukar utgå därifrån. Och sen så ska vi rida röda snöret stig nu när den finns i spelet. Och då kan det ramla ner saker på stigen. Och en sak som kan ramla ner är en potatis. Idag har jag har fått ringar. Jag har fått lasagne. Och så har jag fått en lapp med en försvunnen person. Alltså en sån här efterlysningslapp. Och så har jag fått armbandsur. Men grejen är att man kan inte använda de här grejerna till något. Vad jag vet i alla fall. Det hade ju varit lite kul om man kunde äta potatisen och lasagnen i spelet. Men man går ner hit och så ska man ta uppdraget här. Det här går ju inte att göra jämt liksom, utan det är bara när röda snöret stig är aktiv. Du kan ju alltid rida den här rundan liksom, alltså upp i berget här, men det är ju inte där att det händer saker på stigen. Första gången du gör det varje dag så får du 100 XP till hästen, men du kan rida den hur många gånger som helst, men de andra gångerna så kommer du inte få någonting. Alltså ingen XP. Och så rider man runt här och så kan det liksom ramla ner saker på vägen, och en av dem kan vara en potatis. Och jag vet inte varför jag är så manisk med mina potatisar. Alltså jag satt och red den här, alltså jag tror inte jag överdriver med att säga att jag red den 20 gånger i förmiddags för att få en potatis. Åh, oh, nu började det regna. Alltså hur mysigt hade det inte varit om man kunde välja regn i spelet. Jag hade varit så himla glad. Att man kunde välja själv när det skulle regna. Alltså typ som man kan aktivera och inaktivera skuggorna. Jag hade varit så, så glad. Nu ska vi se. Får vi någon potatis på den här ritten? Alltså allt jag vill är ha potatis. Jag får inga potatisar. Än så länge är det ganska, ganska dåligt med potatis. Lilla rävungen, så söta. Oj! Okej, vi får stenras men inga potatisar. Första gången det där hände mig fick jag dem i huvudet. Jag var jätterädd. Och där står du. Kan vi prata med dig? Vad säger du om vi går till dig? Jag skulle hugga ner träden som är märkta med rött, men det finns röda snören. Överallt ska jag hugga ner alla de här stolparna också. Ja, men gör det. Jag tycker det låter bra. Här uppe har det ramlat lasagne för mig flera gånger idag. Hosta, tack. Men det verkar inte som att vi får någon lasagne. För då ramlar den här. Men jag rider tillbaka ner hit. Alltså det kan ramla på några olika ställen. Men det verkar inte som att det var så mycket potatis här just nu. Tyvärr. Jag brukar bara avbryta och gå ner här. För nu har jag inte fått någon potatis. Så då vill jag ju börja om. Alltså det här var jättemycket enklare förr. Och de har liksom inte gjort om här vad jag kan se. Men hästarna vill verkligen inte glida ner här. Jag höll på jättelänge innan också. Så blev jag så här. Sådär ja. Så blev jag så här envis. Och bara trots att den tiden jag spenderade på att jag skulle ta mig ner. På den tiden hade jag hunnit både ringa hem och åka tillbaka till Furgrove. Så här blir det för att jag har inte lämnat in det röda snöret. Man får ett rött snöre i väskan när man tar ritten. Jag lämnade ju inte in den utan jag sprang tillbaka och då typ, alltså den resettas liksom där nere. Hej fåren! Jag tror inte att de ska vara där. Eller jag vet inte, jag tror inte det. För nu hade jag ju liksom så här avbrutit ritten. Så då ska ju inte grejerna som syns på ritten vara här nere. Men de är ute på äventyr antar jag. Vi testar att rida den en gång till, för det hade ju varit jättekul om jag fick en potatis nu så jag kunde visa hur man får en potatis. Jag vill bara ha mina potatisar. Alltså jag känner att jag har redan så här anammat min nya stil, jag bryr mig inte ens längre.
Undrar vad andra som spelar och ser mig nu tänker. De bara, nu har det slagit slint fullständigt. Det ramlade ett träd här. Det känns lite farligt. Gud, nu har jag fått i huvudet. Jag har ju inte ens hjälm. Jag har ju en mössa. Hur tänkte hon här? Ivy tänkte inte på min säkerhet. Hon ville bara vara stilig. Jag undrar om hon har gjort kaos i min garderob nu. Kommer inte hitta någonting. Tänk om hon har slängt mina potatisar. Då gråter jag. Jag har kämpat så mycket med de där potatisarna. Och här är det väldigt snäv sväng. Det borde vara kanske lite räcken och sånt här runt, tänker jag. Det är väldigt högt ner. Inte så inte mycket säkerhetstänk här liksom. Nej, min telefon vill uppdatera någonting. Det får den inte, det blir inget av. Här är vi på att bli uppäten av en varg också. Kan vi bara få en potatis, snälla? De brukar vara så här gyllene, så ligger de på vägen när de har ramlat ner. Det är som att det blir ett litet så här, meteor nedslag fall. Och så är jag där, en liten potatis. Ja, jag har inte tid med dig. Inte intresserad av Eurik Rangers faktiskt överhuvudtaget. Står du fortfarande kvar här? Kan vi... Oj! Förlåt, Avilla. Kan vi bara få en potatis nu, eller? Det är allt jag vill ha. Jag ska inte göra ett helt levlingshäng där jag letar efter potatis, jag lovar. Det här är sista försöket. Men då vet jag i alla fall... Alltså jag trodde typ att jag hade fått någon bugg eller någonting, för jag hade samlat så många potatisar så att de bara, nu räcker det med potatisar för dig, det blir inga fler, för att när jag plockar upp potatisar så fick jag nätverksfel till slut. För jag redan om och om igen, och så när jag plockade upp potatisarna fick jag nätverksfel så jag fick tvungen att logga in igen. Men nej, hörni, det verkar faktiskt inte som att det blev någon potatis den här gången heller, men jag tänker jag lämnar in det här snöret här uppe nu. Och sen fortsätter jag levla någon annanstans, så ska jag fortsätta med frågorna. Ta mitt snöre här. Så, vars... Nej, hallå? Den vill inte. Nu sitter jag fast i någon hink med äpplen här också. Så. Men om vi tar oss ner här så kan vi göra den här banan. Pollbendingbanan. Varför kallar du Gyllenbladskogen och det området för gård slash gård? Gyllenåsarnas dal. Alltså vadå, är det bara jag som gör det? Alltså alla jag känner som spelar kallar hela det här området för gård. Eller är det den här personen som inte gör det? Eller är det bara, gör inte människor i Star Stable längre? För att det har alltid kallats gård. Så länge jag spelar, alltså jag spelade ju innan det ens öppnades. Och spelare började kalla det för gård ändå. Alltså liksom bara från början, från start liksom, för det är ju ingen som orkade säga Gyllenåsarnas dal, utan det blev gård. Min stol låter. Jag lägger av. Om du inte hade din sjukdom, vad tror du skulle jobba med? Jag vet inte. Alltså jag har ju jobbat med städ. Inte hemstäd, utan det har varit så här städa på skolor och så här, och det tycker jag är ett väldigt väldigt bra jobb ändå. För jag tror att många tänker bara, ah, nej men städa, det är liksom lite ofräscht och så här, tråkigt. Men jag tycker ju om att göra rent saker och sortera saker och så här, så för mig är det amazing. För jag behövde inte ha så mycket kontakt med andra människor heller, utan jag kunde gå i min egen värld. Jag behövde liksom inte rätta mig efter någon annans takt eller så här, om man jobbar, alltså på en industri och så, då kan du ju inte bara köra ditt eget race om ni är tre personer som ska samarbeta för att göra klart någonting. Men när jag städade så jag kunde liksom vara helt i min egen värld, göra mina grejer, gå och lyssna på mina ljudböcker eller musik eller poddar. Då hade jag hade alltid en hörlur i bara, så att jag hörde vad som hände runt omkring mig. Men jag älskade att jobba med det, så jag tror faktiskt att jag hade gjort det också. Du har pratat om uppdateringar du vill ska komma. Finns det någon du inte vill ska komma? Jag hade inte velat att de fortsätter med det där i Wildwoods med hästarna som ska prata och ha sig. Jag tycker de bara kan släppa det helt och aldrig mer uppdatera där. Då skulle det vara typ att det kom människor dit istället. Alltså, eller så. För jag tycker alltså, visst det hade varit jättekul om de gjorde det som ett nytt spel med att hästarna ska prata, för innan hade det ju varit bara våra
våra starthästar som vi har haft ett band med och kunnat prata med, och nu helt plötsligt ska vi prata med urhästarna som står där ute i skogen. Alltså jag tycker bara det är konstigt. Så jag vill inte att de skulle fortsätta med det. Det är en uppdatering som jag verkligen inte vill ha. Och sen så skulle jag inte vilja att de uppdaterade typ, jag vet inte. Vad vill jag inte ha i spelet? Nej, jag kommer inte på något mer. Men alltså det är typ det. Att de ska fortsätta i den stilen och fortsätta hitta på nya grejer som aldrig liksom har nämnts i spelet innan. Och de bara, det här är en del av Jurviks historia. Och jag bara, jag har spelat i snart 10 år och aldrig hört ett pip om det här någonsin. Jag har varit med om varenda onsdagsuppdatering, läst varenda nyhetsartikel som de har laddat upp på sin hemsida. Men jag har aldrig hört talas om det här. Och så försöker de få det att låta som att det är en del av spelets historia eller Jurviks historia. Då blir jag bara så här, vad gör ni? Alltså det är som att de bara hittar på nya grejer och försöker få det att låta som någonting som har funnits i spelet i evigheter. Om inte Sture hade ägt Sneaky Dragons, hade du velat äga den då? Inte själv tror jag, men alltså någon hade ju varit tvungen att stå som ägare. Men jag hade fortfarande velat ha samma, alltså äga eller leda den tillsammans med samma personer. Sen hade det inte spelat någon roll om vem som stod som ägare. Alltså jag hade absolut kunnat tänka mig som ägare, men jag skulle inte vilja ha klubben själv. Hur mår du? Jag mår ganska bra. Jag är lite trött för jag har väldigt ont i kroppen. Alltså i leder och så här. Och jag blir trött på att ha ont hela tiden. Och det blir liksom att jag blir, inte på dåligt humör, men jag blir liksom lite så trött och matt. Bara för att jag är så less på att ha ont överallt hela tiden. Vad satsar Sneaky Dragons på? Vi satsar på att samla på palettblad och skicka kattbilder till varandra. Det är väl det. Annars så, om du menar i spelet, så är det, men typ att ha en bra gemenskap och att det ska vara en liten flykt ifrån vardagen, mer eller mindre. Så det är inte så att vi satsar på att bli en stor och känd klubb och den största dressyrklubben eller den största terrängklubben, utan vi gör våran grej och har kul tillsammans liksom. Skulle du kunna tänka dig en till amstaff, eller vilken ras vill du ha nästa vovve? Jag pratade faktiskt med min svärmor, alltså min mans mamma, om det här för ett tag sedan. För att vi åkte och handlade tillsammans och så här, då pratade vi lite om, hon hade en shih tzu innan, och hon älskade den hunden jättemycket. Eller det är klart man älskar sin hund, förhoppningsvis älskar alla sina hundar. Men hon sa det att även om hon tyckte jättemycket om honom, så skulle hon inte vilja ha en ny shih tzu, för att hon skulle bara jämföra den nya med Ossie som hon hade som hennes förra. Så hon tyckte mycket om rasen men ville inte ha en ny. Och jag känner lite samma sak med Amstaff. Hailey som vi hade, vi fick, om det är någon som har missat det, så fick vi ta bort henne i mars tror jag i år. Hennes lever och njure bara slutade fungera och hon blev jättedålig bara över en natt. Vi fick ta bort henne och hon var Amstaff Rottweiler. Möjligtvis någon mer ras, inte helt säker. Men jag älskade henne så mycket. Men det var ju för att hon var hon. Och det var inte så att det var inte någon ras. Alltså just Amstaff. För det var mestadels Amstaffierna. Hon hade mest drag från Amstaffen, om man ska säga. Jag hade inte velat ha en ny Amstaff, tror jag. Inte just nu i alla fall. Och vi har ju Trejo kvar. Han är ju en blandras mellan massa olika hundraser. Han är en väldigt så här låg energinivå. Väldigt lugn hund. Väldigt nöjd med att bara... Han ligger och tittar på mig, för jag sa hans namn nu. Han ligger alltid bakom mig när jag spelar in. Han är väldigt nöjd med att bara vara med och typ skrutta runt. Bara följa med. Det behöver inte hända så mycket. Han behöver inte aktiveras så mycket som en Amstaff behöver för att må bra mentalt och fysiskt. Så jag tror inte att jag hade velat ha en hund med så hög energinivå just nu i alla fall. För jag känner att de ska väl ändå matcha varandra lite grann. Och vad nästa, om jag skulle vilja ha en till hund nu. Just nu känner jag inte något som helst behov av det. För att Trejo har inte visat att han känner sig ensam typ. Eller så här när vi inte har Hailey längre. Han gick såklart runt och letade efter henne första veckan. Alltså det var jättejobbigt att se. Han letade efter sin kompis. Vi hade ju henne först, så han har ju vuxit upp med henne. Och han blev lite mer osäker så här, om det kom någon liksom så här. För att en stor del av hans trygghet försvann med henne. Men jag har inte märkt av att han... Det känns inte som att han har behov av hundsällskap liksom på det sättet. Så att vi skulle köpa en ny
hund bara för att ha till honom liksom. Och jag känner inte just nu att jag har orken att ta hem en valp. Och visst, jag skulle kunna ta hand om en omplaceringshund, men då vill jag liksom ha orken och ge den hunden allt den behöver och förtjänar, såklart. Och jag känner inte just nu att jag har det. Så just nu är jag inte intresserad av att ha en ny hund. Men om jag skulle säga att jag skulle köpa en hund i framtiden. Alltså, jag tycker väldigt mycket om irländsk varghund. Jag tycker väldigt mycket om dobermann, för det växte jag upp med. Alltså, jag gillar lite större hundar. Jag tror inte jag skulle köpa en liten hundras, men jag kan inte komma på någon hundras och bara, åh, den där skulle jag vilja ha i framtiden, liksom. Så jag har inget jättebra svar på det. Missade jag en kontroll precis? Ja, det gjorde jag. Jag satt och läste i telefonen, satt och försökte läsa en fråga. Sådär. Finns det någon häst du känner att du inte vill köpa just nu? I så fall kan du köpa en häst. Va? Nej, vänta, jag läste frågan helt fel. Finns det någon häst du känner att du vill köpa just nu? I så fall kan du köpa en häst nu eller då? Vadå nu eller då? Just nu så finns det ingen häst i spelet som jag känner att, åh, den där skulle jag vilja köpa. Men sen händer det ibland att jag, hallå? Det går dåligt nu. Att jag hittar en häst som jag bara, åh, den där, varför har jag inte köpt den? Alltså, jag struntar i den här tävlingen. Vi går och tar en annan tävling. Vi kollar om det finns någon rolig druidträning eller någonting. För jag orkar inte nu. Just nu finns det ingen som jag känner att, åh, den där, varför har jag inte köpt den? Så jag tror att jag kommer nog vänta med att köpa en ny häst tills drakhästarna kommer till spelet. Det är så det känns nu i alla fall. Vad är en löst tråd i uppdragen som du skulle vilja ha avslutad? Hoppas du haft en bra dag och detsamma. Alltså, det här med borgmästaren Evelyn från Jarlheim. Liksom, varför är det ingen som bara, de bara, ah, hon är försvunnen, men det har ju varit så ett tag nu, så att vi bryr oss typ inte. Vad är det liksom? Alltså, jag skulle vilja avsluta den uppdragsserien. Samla irrbloss, ja, det här är min favorit. Älskar den. Kommer du göra en ny julsaga som Candy? Du är så duktig på, men alltså, gulle. Ja, alltså, jag tycker ju att det är jättekul att göra serier, men det är lite svårt att göra dem helt ensam liksom. Alltså, jag behöver ju att andra spelar andra roller i serien inne i spelet och så här. Men jag kan inte lova att det kommer just en julsaga, men jag kommer ju att göra fler serier. Det har bara inte blivit av just nu. Hur många potatisar har du som mål att samla i år? Alltså, mitt mål ifrån första början var ju att samla så att jag kunde fylla en hel sida i garderoben med potatis. Så att vi satsar väl på det, känner jag. Jag tänker att man ska satsa stort. Och med tanke på att jag har fått en potatis på typ, hur många gånger kan jag ha sprungit den nu? Alltså, sammanlagt menar jag, från att det kom i uppdateringen. Jag vet inte, men det är nog 30. En på 30, då får ni, ja, jag får ju springa många gånger. Vart är jag ens på väg dit bort? Något område som du skulle vilja ha uppdatera? Jag skulle vilja uppdatera ja, men Steves. Alltså, bara Steves gård. Vart? Den är ju här borta. Jag höll på att missa den. Jag var på väg åt helt andra hållet. Men något område, alltså typ observatoriet, och sen så tycker jag helt ärligt att Jarlaheim skulle uppdateras och Jorvikstallet. Så det är alltså ganska många sådana här områden som kanske inte är de allra allra äldsta, men som jag ändå känner skulle behöva få en liten uppdatering. Alltså, det här är mitt favorit uppdrag med de här. Det är att hjälpa de pandoriska varelserna hem. Man bara ska springa och samla in dem, för de är så himla söta. Och så låter det så mysigt. Favoritlevelingsbana i spelet? Jag får nog svara Marleys hoppbana, för att den har jag faktiskt inte tröttnat på. Tänk hur många gånger jag har gjort den. Alltså, vi säger att jag har levlat, ja, men lite över 200 hästar till maxlevel. Tänk hur många gånger jag har gjort just den banan. Men jag tröttnar inte på den. Jag vet inte varför. Jag tycker om den. Favoritglassmak? Alltså, jag tycker om fruktig glass. Egentligen typ vad som helst som inte är vaniljglass.
Så ja, men någonting fruktigt. Melonglass tycker jag är jättegott. Det var min favorit när jag var liten och vi skulle köpa så här glass i så här kulor. Kulglass heter det kanske. Då köpte jag alltid melon och saltlakris. Väldigt så här lite märklig kombination kanske, men jag tyckte att det var jättegott. Och så fanns det någon citronglass med lakris i. Det var typ som en lakriskräm i glassen. Den var jättegod, men jag har inte sett den på jättelänge. Och sen tycker jag om när det smakar mint med. Jag vet att många har svårt för ja, men typ godis och glass och sånt som smakar mint, för de tycker det smakar tandkräm ofta. Men jag tycker att det är jättegott. Typ mint milkshake. Hur många har vi? Vi ska ha en till. Den tar vi! Den! Yes! Färdiga. Kunna flyga men bara vara en halv meter över marken eller vara osynlig men bara en minut i tiden. I taget, va? Jag hade nog valt att kunna flyga men vara en halv meter över marken. Jag hade ju fortfarande kunnat flyga liksom. Får jag några spökljus idag? Yes! Mina två favoriter på samma dag. Det här är en bra dag, hörni. Tips på dem som vill bli YouTubers. Du får lära dig att människor kommer inte vara nöjda med det du gör. Oavsett hur hårt du jobbar så kommer det alltid vara någon som bara det här var inte så kul, kan du göra mer av det här istället? Så jag tror att man måste ha den mentaliteten att man kommer inte kunna göra alla nöjda. För försöker man med det så då kommer det kommer inte vara roligt, utan gör det för din egen skull. Och gör det du tycker är kul, försök hitta din egen grej. Gå inte på att jag ska bli den nya valfri YouTuber. För det har hänt några gånger att det har varit personer som har kopierat mig. Från start. Gjort samma saker. Kallat sina videor för samma sak som mig. Alltså verkligen bara kopierat mitt koncept rakt av. Och det är ingen av dem som liksom har kommit särskilt långt, för jag tror inte att det är inte så att jag menar att jag är originalet, ingen kan vara lika bra, men jag tror ju inte att man vill ju inte kolla på en kopia av någon, utan då vill man ju kolla på den personen för att man tycker att den personen är bra. Och har du bara kopierat en annan persons koncept och till och med personlighet, uttryck, allting, då tappar du ju syftet att titta på den personen, för att då kan du ju lika väl titta på den här personen som den personen har kopierat liksom på originalet. Så det är mina tips. Var dig själv. Måste vara ganska hårdhudad. Har hon varit och härjat i mitt stall nu? Nej, det verkar hon faktiskt inte ha gjort. Hon står i sina boxar. Titta, där står min startis. Anledningen till att jag ringde hem var för att jag ska visa. Vart bläddrar jag här nu? Har du fortfarande din konservburkssamling? Jag ska visa! Och så fick jag också, vilken är din nyaste häst? Och det är väl... Är du kvar i stallet eller har jag kastat dig i hagen, lilla häst? Den här araben som kom under öppet hus tror jag är min nyaste. Och innan det så var det percheronerna. Men jag ska visa min konservburkssamling. För det var liksom en grej när jag höll på med arkeologi i Dinodalen. Så samlade jag på... Alltså kan jag lägga... Gud, alltså så mycket hicka. Jag lägger ut det här i alla fall. Det som jag inte använder nu i min outfit. Vad är det här? Aj, vi har varit vild. Den borde ligga i sakfliken. Alltså här har hon lagt ut mina grejer som jag hade i väskan. Alltså titta, den här potatisen fick jag. Jag ska visa er min potatissamling. Den är här. Här är mina potatisar. Och så har jag samlingar från tidigare år med röda snöret Stig. Där jag bara lagt in alltihopa. Var är mina konservburkar då? De ska vara här någonstans. Jag har inte jättemånga. Men det var bara en grej att jag började... Där är de ju. Här. Jag har 52 stycken konservburkar. Så det är inte jättemånga. Jag får ge mig ut i Dinodalen och samla igen. Man har dem inte till någonting. Utan det var bara en rolig grej liksom. Hur har du mått under pandemin? Du är bäst på det du gör. Gulle. Alltså... Det här kommer låta så fel. Men jag har aldrig varit så frisk som jag har varit nu under... Men hela covid-19-pandemin.
För att jag tror att människor har varit mer försiktiga med att inte åka och handla mat om de har varit så här bara, men jag är bara lite snörvlig, jag kan åka och handla ändå. Och jag har ju ingen stor umgängeskrets. Så, eller alltså, jag umgås mest med min mans familj faktiskt. Och även om de är ganska många så är det liksom, det är de och Olivia och sen några få vänner liksom som jag umgås med. Och jag tror att människor har varit väldigt mycket försiktigare med det här. Om de känner sig lite krassligare så har de stannat hemma på ett annat sätt än vad de kanske gjorde innan hela corona-grejen. Så jag har aldrig varit så frisk för att jag var väldigt, alltså jag har väldigt dåligt immunförsvar. Så att jag blev väldigt lätt sjuk. Men jag kan liksom räkna på en hand hur många gånger jag har varit förkyld under corona jämfört med att jag kunde vara förkyld alltså minst en gång i månaden och må dåligt liksom och ha feber och så här innan. Och jag tyckte att det är jätteskönt att människor håller avstånd i affärer till exempel och på andra ställen också. Alltså, sen är det vissa som är dåliga på det. Det har inte varit så här att människor har kommit på spontanbesök och bara, men vi var i närheten, vi tänkte bara titta in. Och då menar jag inte mina närmsta vänner, för då bryr jag mig verkligen inte. Men när det har varit så här, alltså lite löst bekanta kanske, och så här, kanske någon släkting som man inte direkt umgås med, som bara, men vi tittar förbi. Alltså jag mår jättedåligt när någon gör så. Alltså jag är en väldigt introvert person. Det kanske inte låter så nu när jag sitter och spelar in videos, men alltså jag är det. Och jag tycker att det är jättejobbigt. Så just för den, på den delen så har det ju varit väldigt skönt för min del. Så eftersom jag har liksom varit sjukskriven under hela tiden så har jag inte så här riskerat att bli av med jobbet eller behövt jobba på något annat sätt än innan. Så om det inte vore för att människor blev sjuka och mådde dåligt och dog så skulle jag säga att pandemin har varit väldigt bra för min del. Just alltså så som det har påverkat mig menar jag. Jag hoppas att ni förstår att jag inte tycker att det är bra att människor har blivit sjuka och dött. Det var inte så jag menade. Vad vill du uppdatera med våra karaktärer? Jag har gjort ett lördagshäng om det. Så du får gå tillbaka och kolla det för då har jag spenderat en hel video på att göra det. I vilken ålder tycker du man kan börja använda så kallade mormorsrosor? Jag tycker att du kan börja använda dem precis när du vill. Är du 10 år och vill använda stora, alltså lite större trosor med mer tyg, gör det då. Använd det som är bekvämt, tycker jag. Skulle du vilja ha fler färger på russen? Vilka? Jag skulle vilja ha ett russ som var samma färg som, det finns ju en finsk sporthäst, va? En finnhäst. Jag vet inte vad jag blandar ihop där. Men det finns en finnhäst som är fux och har väldigt, alltså inte den här linfuxiga färgen som russet har där det har ju väldigt ljus man, utan den har typ samma färg på kroppen och manen liksom. Inte den här jag rider på, det är inte den jag menar, utan den är liksom lite mörkare, typ den fuxfärgen hade jag velat ha på ett russ. Och sen så skulle jag vilja ha, jag vet inte. Jag vill ju ha fler russ. Jag älskar russen. Så alla färger som är tillåtna att för russ ha skulle jag vilja ha i spelet. Alla färger. Jag vill bara ha fler russ. Skulle du vilja spela för alltid i spelet som det är nu eller som det var förr, menar bara grafiken? Oop! Oj, det var ett träd. Jag hade valt att spela som det är nu, för även om det känns, alltså det är lite så här nostalgi med hur det såg ut när jag började spela, men vissa grejer tyckte jag såg bättre ut då, men det mesta tycker jag ser bättre ut nu, så jag hade valt den nutida grafiken. Ska vi se, är det några mer frågor? Alltså det, nu är det en person som har spammat samma fråga vid olika tillfällen här nu, för jag ser ju, alltså det står ju hur många minuter sedan det var någon postade den. Så att nu blir det inget svar på din fråga, för att jag tycker att det är jätteirriterande när människor gör så, för att det för, alltså, jag ser ju inte andras frågor. Vilket djur skaffade du först? Allra först när jag var liten, mitt första egna husdjur var en katt. Men vi har liksom, min mamma hade hästar och katt och hund innan jag föddes, och hönor tror jag vi hade också.
Men det första djuret som jag skaffade, som jag fortfarande har kvar av mina djur nu, det är min katt Foxy. Mål är så. Jag tror faktiskt inte jag har något mål. Alltså bara att ha... Hur spelar man i 10 år och är dålig på den här banan? Okej, jag har inte spelat i riktigt 10 år, så det är nog därför. Jag har inte övat så pass länge. Nej, men jag har inget mål. Alltså jag spelar ju för att jag tycker att det är kul att få umgås med mina vänner som spelar. Jag tror att hade alla som jag spelar med slutat spela och vi inte hade klubben, inte hade event eller någonting. Jag tror fortfarande att jag hade loggat in och kollat när det var så här uppdateringar som såg roliga ut, eller när jag ville sitta och kolla på en film till exempel. Då tycker jag om att levla samtidigt, för jag blir för rastlös av att bara sitta och titta på en film. Jag kan inte göra det, utan jag måste göra något samtidigt. Jag blir galen annars. Så mitt mål är bara att fortsätta ha roligt, spela för min egen skull och ja, jag har inga specifika mål att jag ska bli, jag vet inte vad det ska vara annars. Varför vill inte Instagram uppdatera? För nu ser jag inte mina frågor längre. Vad håller den på med? Jag ska starta... Det där var min popsocket om ni undrar vad det var som lät. Jag ska se om jag startar om appen här nu. Om den vill funka. Den vill inte visa några kommentarer. Nej, den vill inte. Ja. Jag antar att vi får avsluta här då, för att jag kan inte läsa fler frågor, men jag har ändå spelat in en ganska bra stund, så att det blir nog ganska bra ändå. Alltså, om ni ser någon rida runt så här i spel, så som jag ser ut nu, vad tänker ni då? Jag tänker typ antingen försöker människan vara edgy och sticka ut. Det behöver inte vara något dåligt, men jag tänker att antingen vill personen verkligen sticka ut, eller så har den typ förlorat ett vad. Det är min tanke när någon ser ut så här. Vad är eran tanke? Jag brukar inte tänka så här, gud, varför är du så ful? Utan jag brukar mer tänka, det finns så mycket fina saker i spelet. Varför vill du då se ut så där? Nu lät jag som världens bitch. Det var inte så jag menade. Men jag brukar liksom fundera på varför. Jag blir lite nyfiken. Och samtidigt så vill jag inte gå fram och fråga, för då känns det som att de skulle tycka att jag var jättedryg och bara, varför ser du ut så där för? Jag gillar verkligen den här banan. Jag tycker att hinderna är jättefina. Det är lite konstigt med vägarna bara, men vi klarar det ändå. Avilla är snabb och duktig på att hoppa. Så där, undrar hur många hästar jag har kvar att levla nu. Det kan inte vara så himla många. Jag köpte ju jättemånga hästar ett tag, bara köpte hästar helt vilt. Sen lät jag ju Olivia välja hästar åt mig också, så att det blev ju några stycken. Men så där, jag tror faktiskt att jag avslutar videon här eftersom Instagram inte vill ladda. Nu har jag liksom startat om appen, så nu känner jag att jag kan inte göra så mycket mer. Visst, jag kan installera om Instagram, men då måste jag logga in på alla konton igen och det är jätteirriterande. För då är det där att man ska komma ihåg sina lösenord. Jag har inte samma lösenord till några konton, så... Så jag är ledsen om du skrev en fråga och jag inte svarade på den. Det är för att det uppdaterar inte på Instagram. Jag kan ju inte svara på frågor jag inte ser. Men jag hoppas att du hade en trevlig stund med mig. Jag har haft trevligt, även om jag ridit runt och var ful. Jag ska byta outfit nu. Men jag lovade Ivy att jag skulle ha den här outfiten. Jag har haft den i nästan en timme. Så nu tycker jag ändå att hon borde vara lite nöjd. Jag har inte brutit mitt löfte. Vad tycker du om outfiten? Är Ivy en style-guru? ja, men tack för att du hängde med mig när jag levlade. Jag hoppas att du får en jättebra dag och hej då!